Grannarna är för högljudda. Ursäkta, kan ni vara lite tystare? Oj, förlåt. Är vi verkligen så högljudda? Ja, jag hör musiken tydligt i min lägenhet. Det ville jag inte. Vi firar bara lite. Jag förstår det. Fest är kul. Men det är redan sent på kvällen. Sant, jag har inte ens tittat på klockan. Klockan är nästan 11. Oj, det är verkligen sent. Imorgon måste jag gå upp tidigt och jobba. Det visste jag inte, förlåt. Väggarna här är väldigt tunna. Ja, det har jag också märkt. Man hör verkligen allt här. Särskilt basen är mycket hög. Ha, det förstår jag. Då sänker jag musiken direkt. Tack, det vore verkligen snällt. Så, jag har sänkt volymen nu. Är det bättre nu? Ja, nu är det mycket skönare. Det gläder mig. Vi kan också stänga fönstret. Ja, det hjälper säkert också. Ett ögonblick, tack. Så, fönstret är stängt. Tack så mycket. Vill ni att vi stänger av musiken helt? Nej, lägre volym räcker. Bra, då håller vi det lugnt. Vi pratar också tystare nu. Det är väldigt vänligt av er. Inga problem, jag vill inte ha bråk. Jag vill inte heller starta gräl. Det har jag förstått. Det är bra att ni säger till direkt. Ja, det är bättre än bråk. Blir det högt igen, säg bara till. Ja, det gör jag. Om det blir högre senare knackar jag igen. Ja, gör det. Tack. Då önskar jag er en fortsatt trevlig kväll. Tack, god natt till er också. Hej då! Hej då. I bokhandeln. Letar du också efter en bok till dina studier? Ja, precis. Jag söker en lärobok i svenska. Studerar du svenska på universitetet? Ja, jag har studerat svenska i 1 år. Det är intressant. Vad studerar du? Jag studerar här i staden på universitetet. Tycker du om universitetet här? Ja, jag gillar det mycket. Hur länge har du varit i Sverige? Jag har varit i Sverige i 2 år. Kommer du från ett annat land? Ja, jag kommer från Tyskland. Från vilken stad kommer du? Jag kommer från Köln. Det är en fin stad. Ja, den ligger vid Ren. Och du, vad studerar du? Jag studerar datavetenskap. Studerar du också här på universitetet? Ja, jag studerar också här. Vilken termin går du? Jag går 3:e terminen. Är studierna svåra? Ibland ja, men de är roliga. Gillar du att studera i Sverige? Ja, jag gillar studierna mycket. Tycker du att böckerna här är dyra? Ja, några böcker är ganska dyra. Speciellt fackböcker är ofta dyra. Ja, tyvärr. Köper du helst nya eller begagnade böcker? Jag köper ofta begagnade böcker. Det är en bra idé för studenter. Ja, så sparar man pengar. Lånar du också böcker från biblioteket? Ja, ofta. Biblioteket är mycket hjälpsamt. Läser du mycket på svenska? Ja, nästan alla kurser är på svenska. Är svenska svårt för dig? I början var svenska svårt. Men nu går det bättre. Talar du också mycket svenska i vardagen? Ja, jag talar svenska med kurskamrater och grannar. Det är bra för språket. Ja, det hjälper mycket. Hur länge stannar du kvar i Sverige? Jag stannar minst 2 år till. Vill du arbeta här efteråt? Ja, det kan jag tänka mig. Det finns många jobb inom datavetenskap. Ja, det är en fördel. Bokhandeln är väldigt lugn idag. Ja, jag gillar stämningen här. Det är en bra plats att bläddra. Ja, man kan spendera tid här. Har du hittat boken redan? Ja, jag tror den här passar bra. Då önskar jag dig lycka till med studierna. Tack, detsamma! Kanske ses vi här i bokhandeln igen. Ja, det vore trevligt. Ha det så kul med läsningen. Tack, vi ses! Vi ses. Flirt vid utomhusbadet. Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, gärna. Sätt dig här. Tack, det är verkligen fullt idag. Ja, det stämmer. Många hade samma idé. Men här är det ganska skönt. Ja, nu känns det lugnare. Utomhusbadet är verkligen fint.
Tycker jag också. Särskilt i det här vädret. Solen är perfekt, inte för varm. Ja, lagom för att koppla av. Kommer du ofta hit? Ja, nästan varje sommar. Då kan du stället bra. Ja, lite grann. Och du passar bra här. Tack, det är snällt sagt. Gärna. Du har ett väldigt vänligt leende. Tack, det hör jag gärna. Är du här ensam idag? Ja, jag ville bara slappna av. Det är en bra idé. Avslappning klär dig. Du är också väldigt charmig. Tack, det gläder mig. Jobbar du mycket? Ja, den här veckan var väldigt stressig. Då är utomhusbadet perfekt. Ja, här kan man stänga av. Lyssnar du på musik eller läser du en bok? Nej, idag njuter jag bara av lugnet. Det gör jag också gärna. Ska du simma senare? Ja, troligen. Själv eller med sällskap? Det beror på. Med trevligt sällskap är det roligare. Det kan jag tänka mig. Du simmar säkert bra. Inte perfekt, men jag försöker gärna. Det är sympatiskt. Tack! Vill du köpa glass senare? Ja, gärna. Vilken glass gillar du mest? Choklad eller vanilj. Bra val. Och du? Citron eller jordgubb? Låter också gott. Då tar vi en glass tillsammans senare. Det ser jag fram emot. Jag också. Jag gillar utomhusbadet ännu mer nu. Jag med, sen vi pratar. Då stannar vi lite till. Gärna. Nyckeln sitter inne. Ursäkta, jag har ett problem med min dörr. Vad har hänt? Nyckeln sitter inne i låset. Ja, då går dörren inte upp eller? Nej, jag kommer inte in min lägenhet. Har du testat försiktigt? Ja, men inget rör sig. Är någon kvar i lägenheten? Nej, jag är ensam. Det är ju oturligt. Ja, och jag har ingen mobil inne. Har du en reservnyckel? Nej, tyvärr inte. Då behöver du nog en låsmed. Ja, det tänkte jag också. Ska jag hjälpa dig att ringa en? Ja, det vore väldigt snällt. Du kan vänta hos mig så länge. Tack, det hjälper mig mycket. Inga problem, därför finns grannar. Hoppas det inte tar för lång tid. Oftast kommer de snabbt. Jag är ändå lite nervös. Det förstår jag. Tack så mycket för din hjälp. Ingen fara. Då väntar vi nu tillsammans. Ja, det gör vi. Missat besök. God dag, det är Lina Andersson. God dag, fru Andersson. Hur kan jag hjälpa dig? Jag ringer om en tid. Ja, gärna. Vad gäller det exakt? Jag hade en tid idag men glömde den. Ett ögonblick, jag ska titta. När var tiden bokad? Tiden var idag 10:00 på förmiddagen. Ja, jag ser tiden i systemet. Besöket är tyvärr redan över. Ja, det är jag ledsen för. Jag blandade ihop dagarna. Det kan hända, oroa dig inte. Tack för din förståelse. Kan jag boka om tiden? Självklart, vi letar efter en ny tid. Det är snällt, tack. Har du tid den här veckan? Ja, jag kan på torsdag och fredag. Ett ögonblick. Torsdag klockan 11 finns en tid. Ja, torsdag passar bra för mig. Mycket bra. Då bokar jag dig torsdag klockan 11. Perfekt, tack så mycket. Kom gärna 10 minuter tidigare. Ja, det gör jag. Har dina besvär ändrats? Nej, allt är oförändrat. Har du märkt nya symptom? Nej, inget nytt. Bra, då räcker den nya tiden. Behöver jag ta med något? Ta med ditt ID-kort, tack. Ja, det har jag med. Utmärkt. Får jag en bekräftelse via e-post? Ja, vi skickar ett mejl direkt. Toppen, då glömmer jag inte tiden. En påminnelse per mejl hjälper ofta. Ja, det stämmer. Vill du också ha en sms-påminnelse? Nej, mejlet räcker. Okej, har du fler frågor? Nej, det var allt. Då önskar vi dig en bra dag. Tack för din hjälp och förståelse. Det var så lite, fru Andersson. Adjö! Adjö! Fick fel paket. God dag, ursäkta mig. God dag, vad händer? Jag fick just ett paket, men det är inte till mig. Får jag titta snabbt? Ja, varsågod.
Namnet på paketet är ett annat. Ja, namnet är inte mitt. Bor du i det här huset? Ja, jag bor på andra våningen. Då måste jag ha tagit fel. Det kan hända. Har du redan öppnat paketet? Nej, jag öppnade det inte. Det är bra. Vem är paketet till? Det är till herr Andersson på bottenvåningen. Ska jag bära det till honom? Nej, jag tar det med mig igen. Okej, Tack för att du sa till. inga problem. Väntade du också ett paket idag? Nej, inte idag. Då ber jag om ursäkt för misstaget. Det är ingen fara. Jag lämnar paketet rätt direkt. Bra, då vet herr Andersson. Jag ringer på hos honom genast. Tack för förklaringen. Ingen orsak. Ha en trevlig dag. Tack detsamma. Hej då! Hej då. Fråga om vägen. Ursäkta, jag är ny i stan. Inga problem. Hur kan jag hjälpa dig? Kan du säga var bageriet finns här i närheten? Ja, gärna. Bageriet är inte långt härifrån. Det är skönt att höra. Du kan lätt gå dit. Hur lång tid tar det? Ungefär 5 minuter. Åt vilket håll ska jag gå? Gå bara rakt fram här på gatan. Måste jag stanna vid trafikljuset? Ja, vänta vid ljuset. Gå sen över gatan. Och sedan? Sen svänger du vänster. Är det en stor eller liten gata? Det är en liten gata. Behöver jag gå långt där? Nej, bara en kort bit. Ser jag bageriet direkt då? Ja, nästan direkt. Bageriet ligger på höger sida. Ligger det bredvid en annan butik? Ja, det ligger precis bredvid apoteket. Ah, ett apotek känner jag lätt igen. Precis, det har ett stort grönt kors. Har bageriet öppet idag? Ja, idag har det öppet till klockan 18. Och på morgonen? På morgonen öppnar det klockan 7. Får jag kaffe där också? Ja, där finns kaffe och även kakor. Kan man sitta där? Ja, det finns några bord. Det låter väldigt bra. Många går dit. Är bageriet populärt? Ja, särskilt på morgonen. Då provar jag bageriet direkt. Det är en bra idé. Tack så mycket för hjälpen. Ingen orsak. Då går jag nu. Jag önskar dig smaklig fika. Tack, det är väldigt snällt. Ha en fortsatt bra dag. Tack detsamma. Hej då! Hej då! Fel mat på restaurang. Ursäkta, jag tror jag fick fel mat. Förlåt. Vad beställde du? Jag beställde en grönsakssoppa. Förstår. Och vad fick du? Jag fick en soppa med kött. Det är mitt fel. Förlåt. Ingen fara, det kan hända. Äter du inte kött? Nej, jag äter inte kött. Tack för att du sa till. Vill du ha grönsakssoppan eller något annat? Jag vill gärna ha grönsakssoppan. Självklart. Ska jag byta maten genast? Ja, tack, om det går. Självklart. Jag hämtar rätt soppa genast. Tack så mycket. Vill du ha något att dricka under tiden? Ja, ett glas vatten, tack. Med eller utan bubblor? Utan bubblor, tack. Kommer strax. Här är vattnet. Tack för hjälpen. Ingen orsak. Tar det lång tid med soppan? Nej, bara några minuter. Det är okej. Vill du ha bröd i soppan? Ja, tack. Lite bröd vore också bra. Inga problem. Här är din grönsakssoppa. Tack så mycket. Det ser verkligen gott ut. Förlåt mig igen för felet. Ingen fara. Allt är bra här nu. Smakar det bra? Ja, det smakar verkligen gott. Det gläder mig. Grönsakerna är färska. Ja, vi kokar soppan här varje dag. Det märks. Vill du beställa något mer senare? Kanske en kopp te. Gärna. Säg bara till. Kan du ge mig notan senare, snälla? Ja, naturligtvis. Tack så mycket. Varsågod. Offentlig toalett! Oj då! Förlåt! Jag tror att jag har hamnat fel här. Ja, det här är faktiskt herrtoaletten. Det här är verkligen pinsamt för mig. Ingen fara, det händer oftare än man tror. Jag letade bara snabbt efter en toalett.
Skyltarna här är inte så tydliga heller. Jag var helt i mina tankar. Det känner jag igen. Är det många här? Nej, just nu är det ganska tomt. Som tur var såg ingen mig. Ingen fara, jag säger inget. Tack, det är snällt av dig. Vill du veta var damtoaletten är? Ja, tack. Det vore väldigt hjälpsamt. Gå ut och sen till höger längs korridoren. Måste jag gå förbi trappan? Ja, direkt efter trappan är dörren. Bra, då hittar jag den snart. Dörren har en röd skylt. Det missade jag nyss. Det händer lätt. Jag går nog bäst direkt nu. Bra idé! Förlåt igen. Verkligen inget problem. Tack för förståelsen. Ingen orsak. Hoppas jag går rätt nu. Ja, nu är du på rätt sida. Mycket bra, tack. Ha en fortsatt bra dag. Du med, hej då.